Den här oinbjudna gästen upptäcktes på den populära juicebarkedjan Joe the Juice av Hanna Florin som passerade butiken efter stängning. Råttan befann sig i en av fruktkorgarna i fönstret som vetter ut mot en gata i centrala Stockholm. I ena videon sitter råttan och tvättar sig och i den andra kan man se hur gnagaren sitter och mumsar på lite avokado. När butikskedjan blev informerad om att skadedjur befann sig i en av deras lokaler stängdes butiken. I ett svar till Expressen skriver Johan de att de är i nära dialog med hyresvärd och har anlitat professionell bekämpning av skadedjur för att lösa problemet. All mat har kasserats så butiken kommer inte öppna förrän problemet är löst och professionell städning och sanering har utförts.